För isär ringen åt sidan. Trä igenom en ny ring. Och böj ihop ringen lite förbi och sen tillbaka så att ändarna möts. Börja med att stänga din första ring ordentligt. Se till att ändarna möts precis mitt emot varandra. Haka in ring nummer 2 och stäng den lika noga. Ta sedan din tredje ring och haka in den i den andra ringen. Du får nu 3 ringar som hänger 1, 1, 1. Ta tag i din andra ring så du får 2 ringar som hänger neråt. Fäst den fjärde ringen genom de 2 ringarna som hänger neråt och stäng den. Då får du ringarna som hänger 1, 2, 1. Haka i en femte ring genom de 2 mittersta ringarna. Och stäng ringen. Ta sedan din sjätte ring och gör likadant. Haka i genom de 2 mittersta ringarna. Du får en kedja som är en ring uppe, 2 i mitten och 3 neråt. Ta tag i en av de ringarna från det nedre paret. Så får du ringarna hängande 2, 2, 2.